Hej, här mikrofonen. Ett poddvarp nu ösniga video som släppt bönvana. Poddvarp har framvis sina egna hemsidor och mikrofonen FO, men kommer ösniga ut i samstarve vi tynda tjänsterna lokalt FO och nu ösne utdragsstöjna Radio FO. Och här tror jag att köpen välkända socialmedier och video och poddvarpsplattformar. Vi intervjuar personer som har spännande vidan att dela och ettla avhörda meningar om inte bara kvar som helst. Mikrofonen parsta politiskt ohäft, fjälltatta och upplysande. Öst nu imot till kvar som framme och i tog. Jag är det Botir. Välkommen. Välkommen till mikrofonerna. Vi har en spännande gäst att resför till Ann-Britt Toftegård, lärare och hon skolastjärare och skolan Giljanese. Hon har ju för en avvärda grönare i blöven om det sagt och det var om stövna vi godkände button vi säljer tarve i skolan. Så vi får att spela henne sin närmare om hennes huxaner och hästen ökje och välkommen Ann-Britt. Tack. Så att den gröna röjningen är mest till något som är forskjellig poäng som du har och understryker i uppstället. Du nämnde med annat att det får lite av tojmon, det får lite plats, det sälja tingene som du hade förståra dagsens skola och du nämnde det här problemet som är helt var av. Du flaggar ett det problemet att det är ett växande tal av bötten som har säljan törv och du räknar upp att det är näck forskjellig slö av säljan törv. Du vill inte ta fram en bestämd grupp och du nämnde så det vi ADHD och annan sort autism och så forskjelligt. Är nu också skeptisk och vi är akkurat i samtidigt där hos näckvärd alltså och så ser du här ifall jag citerar det beståndsjur möter. Du ser här med ändan att politiska skipan öjre här var AHU att få samhällsborgare som kunde geva samhällen uppkost till det var vuxen. Tog mycket uppkost månader vi just nu, point nu. Så vi är näck som inte får fälden för sig ut till vuxna liv. Tog det inte finns ju någon näck ur vattnarna. Och politiska skipan och skolverket är så vi allt landet lite rätt. Och nu är samtidigt tog på att vakna det heter för inte gänga långt. Och så säger det vi är hjälpen till nämningar vi säger en törve må komma igång nu. Och jag har helt en morgon tog vi det här för längre tusen li shower för att av. Här så button har nekogeva av oss som vuxen om vi tar hand om det och vi har lärt väl och det ska vara på nu. Så det öliga till lägga öliga tonväkt och att det är något som är akut och att det är ett växande problem som vi är växa ut av kontroll så skiljer det ja. Är det rätt förstått? Ja. Det var som det vi har växt ut av kontroll. Jag tycker att tälja nämngång särskilt törve därför inte mycket. Så och du ska säga förutse om det för att växa mer det då inte. Men en tal är högt. Av nämngång som har särskilt törv. Och in i en skolaflotje är förutsenämningar och förutsenämningar ganska ända upp 60. Och här är tvär händer. Och till allt och får händer till att täcka sig av alla de särskilt törmen som är de. Och det är den fagliga kompetensen som läraren öjrar att häva till att lära bötterna läsa och skriva och räkna. Och sen de som är ytla för fagliga. Och så kommer alla de särskilt törmen att skät som vi skulle lofta. Och samstarv vi föräldrar och samstarv vi serna, samstarv vi era lärare. Händerna stretchar stort sagt inte till. Du nämner oss det här att när man normerar timmar så ser man så vi gånger man att ja, därför att 2% är av. Ja. Tog jag att sjuka och forskjellig förstörelse. Men det är man inte lagt upp för i förvägen alltså uppenbart alltså. Så här och galet planerat just nu. Det är lika bättre än här för planläggare så här. Alltså vi har ju undervisningsstöd, vi har
utbyggning av döltna till mentamalran och vi tar mentamalran i Kjolts toppen här och vi tar landstyre alltså det vill säga mentamalar råharen. Kvar har det bättre än med här. Ja, det är som till mars för undervisningsstyren. Och undervisningsstyret fär till och då timmar som de politiska skivan sätter av. Så det är av futchar låne folkhögskolan sitter. Och hvis jottan till folkhögskolan inte hackar så är det bara innanför den samma påsen och man kan omstrukturera dessa pengarna. Ja, det var också övervärt att säga att hvis du hackar jottan till en skola så måste du täcka från en öron. Ja. För att det ska gå upp. Ja. Det är så det fungerar det alltså. Ja. Och man säger att den politiska, alltså som är nu så hyggligt efter alla folkhögskolor som är i färjan så har vi redan nekvar imska folkhögskolor. Den största är ut vid 800 nämngar. Vi snackar om jottan när det är. Ja, och hvis vi tar alla folkhögskolor som är i färjan där. Ja. Så är politiska skipanen avgjørst att vi skulle inte mycket skolatale. Alltså du har lilla skolor från en kompound nämngon helt upp till 800 nämngar. Och det som är högre undervisningsstyret säger vi vidjande timon så är det att hvis de skulle få mer bors ur de pengarna som de har så måste de nylägga omkring som små skolor för att bruka pengarna effektivare. Men är du inte så att han trobelöjden ska, alltså agillan ska vara avhängig av två trobelöjden att onkur skola ska nyläggas för att ska få mer. Det så är det så jottan en förvin för lite. Att jag väldigt ohappy i mina värld alltså. Ja. Är det något som vi har diskuterat där ordentligt vi politikerna eller så. Ja, och här hade det nästa trobelöjden kommer tog jag som skriver i Östne att göra det bästa som de kunde. Östens politiker som säger det. Men fortsättnar varför vitan här att de om folkhögskolan är det att han vitan som de fick att ta i till gyngu skola i 40 eller 40 eller 50. Så skolan är näckbrottor från 50. Skolan är inte den samma idé som de ejakskola eller tujakskola. Och hvis politikerna skulle ha AHO och jag bröjta eller göra en hackre jottan till folkhögskolan så må det vara AHO i att få mer vitan. Hur skulle få att jag vitan ifrån? Det är självande av golven. Alltså. Det är ganska också en spårning om att ge att de några argument i handen som tar till sig och som tar föla att politiskt undertöka verifiera och allt det. Men jag skiljer också väl från personen som säger att du inte bara ska köra pengar ut av vintern eller pengar i en skipan som inte fungerar. Så att hvis arbeid ska göras ordentligt så må en jottan till och en plan till ta jottan. Och ett steg att börja det är att mycket tale som är i flocken och att vi får mer än 2 händer in på en flock. Så det är öliga lite att ha 2 händer till 40 nämkar eller 20 nämkar. Det är öliga lite. Kan väl det vara mer passande att det var 2 lärare per flock som börjar så att cirka eller 1,5 eller. Ja, att man nämka tale mycket när 15. Och att det så var en lärare inne eller att flockstödna kom på 3 och 2 lärare var inne till dem. Och att det var 2 lärare inne i alla fagen och i inskolning och mytalt. Och alla vill ha en goda skolabörjan. Och just det som inte har en särskild antar. Det skulle också ha en goda skolabörjan. För jag till att uppleva av reaktionen och på så gröna röna att du är ute. Inte nek. Så onkel hänvänt sig och sagt att det var intressant. Vi ska avvärst. Visste inte allt det som stod i här. Gröna röjen börjar faktiskt vid att tingmanningen och i sambandslösningen för Avicjan i Vaunon. Och här i mitten kom det Gillians Avicjan. Och Rosa Samuelsen bär så håller jag synder om
avbjørngan til Førska Folkaskolan og nämningar vid särskilt törven. Så började jag skriva och om vars hej nog av hjärtat och faktiskt visste inte jag att det hej så nek i min hova om Folkaskolan och jag tog oss samla löslarna agilande sig och så diskuterade det sen just fram kvar och troplögen var och det som jag upplevde jag när i löslarna och som lärare. Och sett mig ner och skriva och så hej så framlövna fyra timmar. Och Reidar Naumfjeld kom så att han och säger, han skriver ju i samma slags nu, säger att detta må komma långt ut än bara till detta lucka i sällskapet. Det är ofta han är alltid att lärare eller folkhögskolor vill diskutera och en årlig lucka om forumet ta fer ikke ut til allmenningen, til lærere som diskuterer, tjekkast, og den allmenningen føringen vi kjenner. Til nemmer vi noe avhåverst her, så jeg opplevde det således. Altså, jeg kunne sagt vi sørger her at Grønnerøyen, eller hun har en iveskrift som er Folkeskolen for jød, og et nøyere opp fra bøtten vi særlig en tørve. Så du har også nek om bøtten vi særlig en tørve, det du er sørger i teksten. Du har sikkert arbeidt negvitt i oss, og det kommer vi vente atter til, men det kommer innan noe avhverst her, tjatje om skolan og i mån til allmänt, og i mån foreldrene en bispillere, ja? Her fyrir var oppe foreldrefella, men det ble lukket som slivs inn lokalt, og så ble det gjort til. Jeg undrer meg hvorfor, for jeg ikke landsfella for foreldrene. Altså, det er som forelder, så kommer man ofte til å støve at man blir shorter, man føler man blir shorter. Ja. Og så jo, det må være i samråd foreldrene sier at det er ikke det. Nei. Og foreldrene vil ikke konsultere i behøver, i nekken før. Nu husker jeg om at det er bøtten i særlig dørlig også. Og som for en det konsultere, men det blir iverkostet lykke alt det som det kommer, hvis det blir ikke tidsjordene. Og jeg kan skilje at alltid man har et system, man skal ha til å genge opp at tingene skulle gå etter sånne skipan, og man kan ikke bare genge etter på en anstakling eller tvei foreldre sier at det blir kjøret til, men stadig troblager vi aldri av skipan. Har du opplevd at noen foreldre opplever det sånn? Ja, det gjør jeg. En vinkel på at jeg står sier, det at jeg nemmer be om hjelp, eller foreldre be om hjelp, så det en hjelp som jeg kan bjøre. Selv om du har en uimyndan om hva det den beste hjelpen til tikkene, eller til utbaden, så det sikkert jeg kan vite til hjelpene. Jeg kan bare vite til hjelpene som stender i min makt. Og det sikkert at du har øyne ved at det den beste hjelpen til utbaden. Akkurat. Ja. Og her nemlig en trobløsje, det er så øyelig personligt. Jeg skal ta et døme, en så konkret døme. Hvis du hører baden som hever et forstyrrelse, neurologisk forstyrrelse som til dømes verbalt dyspraksi. Det har man en forening i Danmark og Sverige og Værestemme. Og hadde fel for foreldrene avværende for de bøttene og så videre. Ja. Men altså, taler ned om bøtten som har til dømes verbalt dyspraksi. Ja. Jeg finner kjenslen av at det ikke er ordentlig virkjent som er fenomenet for en selv om det vil være audiologpeter som virkjent at det finnes. Ja. Og det er som om at det ikke finnes noe svært til det. Han behøves, han har jo at det er ganske kallet for verbalt dyspraksi. Ja. Det som amerikanerne kallar for apraxia, verbal apraxia eller childhood apraxia of speech. Altså det er ikke ordentlig, det som behøves her, det eneste man vet om som hjelper ordentlig det er trening. Trene at også. Det er en kjenne gjøre, altså. Og det er øyelig strave, det er ikke tog.
Hvis man har det, så behövs man Ja. fingermala. Ja. Hvis man är som hör att det här så må man ha autologopediska hjälp. Men det får man inte. Nej. Och så kan man Det är för färdas. folk som ansett till det eller? Ja, så säger man att nej, så nu kan intelligensen, det må vi bestämma. Så själv man har lagt som bor så åt det. Så ser man att hemma ser man fint här först. Och så täckte är vi hörde det. Ja, så får de Så skulle det för intelligenskanningar så får man till intelligenskanningar. Så så ser man upplever man det att det här är inte ordentligt effektivt. Det han ganska misskyler och där och det är ganska distraktion i miljön och det blir just såna förstå. Så det blir ju efterfärd. Och det där vi höra från fällen i Danmark och Sverige just. Nej, och är det ja, här så kan man en visk häsförarna. Det är ju ett färd i näcken för en fritid. Det här är så bloggar. Och det har blivit missvisat. Det tar blivit till att det är bort i hötten och det är absolut inte. Och det som är troblagen här, det är det och som lakten säger, neurologen, att barn som har dessa troblagarna som kommer att ur människan är och runt det som för en meter handa, det som är barnlakten neurologen. Han finns ju att förstörelse vid verbal dyspraxi och säger det här först och främst. Orsaken är att det är en immunreaktion som man har haft och sannolikt är det orsaken av en virusinfektion som man kan söka ta och vara aktiv. Det kan också i nekva mån vara orsaken av att han är överviktig för försäljning matvarorna. Och ofta är det kombinationer av sånt ting. Så hvis du först så för en immunreaktion som avskar neuralt alltså tar du värst till allt som kanske 3-4 år så blir du rättligt grockig och du missar förlagarna finns ju vi som målsliga människan här och du missar talet och det sociala ligger på samma mat. Så det som händer i Höjland det är att han får välja Höjland händer det helt farligt så stånjer den av immunsystemet stånjer av stora part av blodrenslen till frontal lobe. Och så klarar sig att han inte klart. Och så till sånt ting, ja. Och så och det som han också säger sen här lakten att han skiljer inte hur som man kan bara kalla allt för autism och bara att det är en egen för en autistisk liknande symptom som bara när det betyder att det är autistisk. Det måste för rätt definition på vad autism är för något. Så är det här barn som är födselös och som du slett inte samband fast i överhuvud. Hvis det är här som för en debatt som har haft en normal utveckling så är spåren och så är det ganska det framsteg att som för en och tog bättre. Sälja hvis man sätter in vid vistas rötten kost och att det är vänlig och sånt ting. Det är ofta tandkombinationen. Det som för en var som medicinering också. Att inkludera ett vatten som inte har ett mål, det är inte så kan så spara på den in och jag vanliga flocka sidan. Det här är vi fram alltså kvar ger man här mätningarna. Alltså till att ett är att det har ett internt mål och ett annat har ett eller implicit och ett har ett explicit mål. Ja. Han har mål. Det är grått. Han kan läsa och han reagerar på det som sagt för vi en så försätta. Han färs uttrycks, ja. Nej. Så det kan se att det som har verbalt dyspraxi det har ett mål. Men du sa väl troblagan tjafakaskolan om hvis vi skulle ta hand om ölbötterna och ölbötterna. Ja. Så jag för det visst är det fagligt. Om man lär sig också man fagligt och så har vi neckbutton som inte kommer på en läsa så rör man att få till att glippa och då button som kanske inte kommer läge matematiskt och så är det button som är socialt illa fyra och så rör vi det sätta upp och i tänkne och tar det så fast ser inte så störst som det blir vid alla möjliga diagnosen eller särskilt tarvon här du alla få button som är då så blir vitan att det är precis särskilt tarven på det på grönsaker. Ja. Och det är en öle stor vitan och
folk ska sitta vid Ja. som lärare. Ja, då är det inte bara fagligt och att vart att jag hade jag nämnde nog snack av dem. Ja, du listar upp näck tänker jag. Ja, det var inte läst upp ganska. Här är öliga för. Här är den första han alltid läst ramsa upp. Ja. Att Erik med avvars. Det tog ju tätt upp, alltså tog ju att du har fokus på vad man säger intervju, ja. Ja. Så kvärt är Främst. kvärt är lösningen, ja. Så jag har nämnt till dem så bad med tunglinte, alltså bad med vi att du nämner det ja Orblindene, talblindene, angest, tvangstankar, barn som är utsatt för himmelska kanske att något här sexuellt och härskap och så. Barn har med alkoholmissbruk, barn som är för omsorgarnas svik, barn har med smidlar för fortkärliga, barn med vanlig inlärningstrubbeligheter, tunglinte, som inte vill i skolan eller att det är skolan också, och så hade jag haft ADD, autism och så vidare. Så nämnt du en fler närstående, ja. Ja. Så alltså man kan ju lova att räkna upp ett speciellt ting. Så du sagst att det är otroligt. Men det man vet och problemet är att vi har ett problem, ja. Vi har ett problem. Vi kunde inte bara snacka om försök, ja. Och nu nämnde jag det vi verbalt dyspraxi. Jag är ganska säker på att det kan säkert vara mer än en i förrän som är det. Ja. Ja, men så har man säkert bara sagt att det bara är autism. Ja. Det har vi brukt här i skilt ödenägg. Som också är samlingsbegrepp där man inte volkat är. Och tännet är inte. Trobelösen är för det vattnet. Det var kost särskola eller särtajme. Och då var det vart som ägg. Och kycklar om som ägg. Att det lär man inte. Nej. Och det är det som skulle ut. Istället för att man kräver det av honom. Det var också en test som neurologen säger. Syrge för att han är i en miljö med en annan. Vanlig utveckling. Och att han har kröv basis om han är en vanlig barn. Och inte stäcka synd och förnäkt och alla töjna beskytta och välja. Så kommer man några av det. Det är en björnatjänst. Ja. Alltså helt hårt att jag känner mig för. Ja. Ja. Vi ser bara några år efter. 6 år efter. Så hade vi inte här särståvnar ute i folkhögskolan som vi tar nu. Jag skriver nämligen i här att skolan Gyllanse är tillknyttor Paddlen som är stadsätt ut i Sörvaja. Och jag minns inte precis när det här särståvnar började. Och jag hade det var det en tjej kring landet. Så i 2016 eller 16 också härom. Och här den här då hade vi inte den möjligheten att nämligen vi ser den törve kunde få hjälp nökelunda av stenen. Så var det till havnar eller att kanske det släcker mött upp skola eller att det var i en förlöp vi har med sjukvårdsundervisning här det var ensamma natt en timmar om veckan som vi en lärare till sin undervisning. Och så man säger att det till öra nytt så till erfarenheten som vi har vi som ser till på någon är bara 5-6 år gamla och det är snäckt nu. Ta i tej så kom och den här särstående agenda och de slappar av och de får det gott och så vidare och så skulle det slussas in efter den vanliga folkhögskolan. Så är det trubbelt. Det är att bort från. Vinskapen att de ska byggas upp efter och det sociala krövne till det sociala ska inte sättas upp. Och alltså det rickar och det ber till men det är också harst arbete tar det samstånds in i det vanliga hemmaflashen där det är hänt. Akkurat. Alltså är det mest lagt här som det som man gör att det kanske till man rönner att various button ja och det tål sig väl för näck. Ja, det kanske är som för men här vi måste isolera det för näck så det heller skott. Nej. Det så missar det sociala förlägga och sociala människor. Ja, och sambandet vi närmare och såna vänner och hvis det så inte är aktiv i idrotten och i fritiden så det är trubbel en större ja. Ja. Och
Jag vet inte. Är några planer att utveckla det vidare? Hur ser det ut från här som du sitter, alltså du sitter som skolastjärare av skolan vid Gillian. Jag har planer, släkt ja, men det är inte mätt om det. Hur är det att beskriva situationen? Det du skriver i texten, det lever öl alarmerande. Ja. Och du faktiskt syndra av gehör för det du skriver, men det är nävan lost så jag tar. Det är nävan hämta större så jag tar. Så och en lotion. Så det är nära lotioner. Och det som skriver oss nu är att du kan inte ha för lite klassrum. Rummen måste vara större för att det ska vara plats för närmkomst. Du som kräver mer plats runt om sig än andra. Nummer 2 är att dessa skärstovnar skulle vara av skolan och självom så lös att sjön min mening. Att nämligen vid särskilt arbete kunde vara av sig skärstovnar og vera pastor i synum heimaflokki til timmar til makta og klara. Og til at hestar, det er rævlig størst arbeid for å få til opp å køyra. Først er få deg bort ur undervisningene og få deg trivast og slappe av og være rolig og så videre og ha det godt. Og så færa speklig inn til undervisningen. La meg si at det er noe som de er vel förestella kristna att det så är då vi till förest och kristna tøymanar och resten av tøyene är du inne i så skärstående i forhold till att de makta. Men det kräver pengar och händer. Alltså, man klarar inte att göra det utan några följe och utan att ha en ordentlig plan. Och hvis det ska sättas så stånd så må han skolan till de skolan Gillianse bröjtas det syntor till att nu kommer man ser stova in i skolan tar lärarna som skulle mottaka det vattnet nästa timmar de skulle lära sig att mottaka det vattnet nästa timmar och inte det vattnet måste bara komma in och bara sitta och göra hjörne sitter bara här så klarar du det själva så det ska hjälpas till gång och hjälpas till boi och tillfär ska kanske tilläggas och så vidare. Så det största arbetet. Och det här är en trobladse är att det har varit, alltså vi verande som stövan ser det ut till att trobladse mer stegen över. Alltså det satt sig att hjälpa. Nej, jag har alltid politikerna må vakna. Politikerna skulle sympna vakna och och snäcka helt det ska till och hjälpa eka emot till verande alltså i procenten. Det är bara ett stund mätning som skolas gör här först. Det du inte säga det. Är det 5% eller 12%? Eller mitten här? Nej, jag vill väl mäta att det just går 20%. Ja, det är nog så markant men. Ja. Men det ser inte att man kanske skulle man ändå skoa och sånt där tøymanar som vi har långt nu till forskjelligt och så. Ja, det är långt för trångt som vi ser det där. Ja, men hvis man färdarna ser stov och inne i fackskolan så och barnen skulle vara så ser stov till som ringas fyra och inkluderas så fast som det kunde och i flockarna. Så ja, jag är väldigt mätta, 20%, ja. Men det får visa sig. Och det är ju det är nekvepengar alltså. Men allt är mån. Och så kommer jag in i det som ett moment inte elefanten i rummen. Ja. Du diskuterar det och du nämnde inte nek i sin text. Men nu tar jag det fram. Och det är en stånd som heter ser något annat. Och jag har skilt att vända ser något annat ska vara vid tid att det ska vara här fyra att hjälpa som bötterna. Men jag har tagit själv mig att det är också som var enterskåast och i tog skipan att jag kan säga som jag har hört något snäck från föräldrar att skolor här var ta bruka sernan till att något sagt skilta på så jag tog en skilta från så jag kan säga att det här nu är det serietör så är chakra bort vi tar ju kompetensen att sernan fick nog köra så får man sernan nej men vi kan köra så kan jag. Ja.
Alltså ser nam till att velöja skolan Ja. dagståndarna föräldrar. Ja. Vis ser nam meter att detta barn ska vara oerfarenheter så hänvisar de föräldrarna vi är till psykiatrin men som är skiljer så är det kanske sker en psykiatrisk trubbel. Nej, så kommer det in att folkhögskolan och skulle välja lärarna som är då klar på folkhögskolan. Men det sker inte. Ja. Ja, så är det trubbel. Ja. Men jag ska inte röda för att det inte säger att det är något galet vi ser någon. Det säger inte helt nödvändigtvis att det är. Men här är också glopp följe till att skolan skiljer på serna och serna skiljer på när vi kan vara myndlag att tvinga skolan. Ja. Men så kan serna säga en rekommendation. Men serna vi kurser jag var väl under nog så stor kritik och nog så länge att och jag vet att här är och brötingar och till arbetar vi att göra brötingar innan så. Är det att du kritiken är det rätt eller hur så upplever du det? Ja, ta det helt det ja. Det är inte så länge sedan. Ja, det var helt annars sen ja. Är det brött när jag så ja? Ja, färdigt. Ja. Okej. Vad är det som men det ska inte att det är 100%. Han blev den här 100% det var ju det. Nej, men vad är brött så stått så som du upplever det? De färra komma mer ut av skolan komma det är och vara stäsett och skolan jämt för dåligt choknar till att prata vid språk. Till en bröd. Ja väl ja. Men det är så att förstå det att jag vill inte så. Jag vill skrätt mig så vidare. Ja. Ja, men kan man ta vi nu nämna det som ett ömer. Kan man se att det är något att det var det att du är glad för folkhögskolan och ta vill göra rätt och få inte lära mig mer glad för folkhögskolan. Man ser att det är en god institution som ska varvadas. Men är det några picknar trubbelagar och just nu ta det sig att det är ett nejare upp för spatten här och du ser du skriver ölen här att det är verkligen en äcklig farlig situation och hemma politikerna så vakna till att så har ett allvarligt problem samtidigt. Ja. För är det som föräldern klämma särskilt alltså det är jottan vid 20% mer så helt ut att det kunde bli bättre till döms. Det är bara mätning som jag har inte frampost men det som succe det är att ta i så vatten med säljen tar veckan gå en vattnagare så träffar kommunen till. Vår kommun träffar till i vår kommun. Och här har det en serstov och det har stolar som är sätter till vatten. Och så vi är ju och succe ta i så vatten kom skola bort. Att det så stolarna gör störst arbete och det då var verkligen väl vi som bött någon. Och vår kommun brukt nekva pengar på det här. Och så kommer så bötten in i skolan och så är det inte bönlös en skipan som loftar dem. Det är så här ett annat som så här är det glapp i mitten som inte hänger på ordet samma. Det kommer på sig, det ska vara täckt, alltså det är struja på att hjälpa köra. Så är det spårningen som är. Kvui är det nej att vår kommun brukar så pengarna till så bötterna. Hvis det inte vill lofta i Neustra kommun i skolan. Och döm här är väldigt intressant att se att döm här från Hallen ja. Och när vi hörde de kom in och en skola från en till en annan. Och det skulle vi alltid göra om planlagt och möten hade varit allt det. Så känner en skola. Men så skulle jag ha en fond det är en fyra det allt stort en skola. Och ta blev det en scen vi och lärare till det var så att det finns en närmning in i klassen så då har skolan så uppenbart inte snackar vi innan lärarna som följde sig tröstar uppenbart i förväg. Ja. Det vill inte ha en närmning in i klassen som det är sagt här. Det är sagt det här framför föräldrar och ombud för särnamn. Ombud för särnamn har sagt att
Ja, hon är runt funnit nu istället hon alltså. Istället hon som har föräldrar alltså. Men alltså så näka ta fyra gånger alltså och det är nog så ohäpp, ja. Ja. Så sett hur så faktiskt går över till ljus. Det gör det. Och jag vet inte vad det är för lösning att man gör på andra maten. Så för mig säger att lösningen är inte kompetent alltså. Nu var det inte skulden att göra det vi snackade om. Så det var inte anbryt. Nej, men det är ohäpp så va. Och du ser det som för en så lofta. Så vill inte lofta akkurat det. Det är inte lofta, va? Ja, och visst du inte och det är nämligen gal. Att hon har några månader var i skolan så måste nämligen väcka härifrån. Det är inte så. Han blev så början, ja. Men jag vet alltså föräldrar som vara ordentligt fram i skolan och se fra och be om hjälp kanske 8 år. Om 8 år så kommer mot barn i skolan som har en säljan tarv. Och det också inte om en jag vet inte man kan kalla det mildan säljan tarv, men en ser tarv, va? Ja, det är inte funny, vi brukar ord ser, alltså ser time, ser nam, ser stover, ja, det är så mycket med underrakat. Ja, är ser, alltså nu kommer du nämnde en touch imisk feedback här och vi kunde lagt touch och rätt. Så att det är någon nämnda. Kvar begynner det kvar avslutat. Är det inte vant för att det blir det blir bara att snacka till man har inte definierat ordentligt alltså. Okej, som jag som tänker om ordblindne, det är tydligt vad det är. Vi får fler händer ut i klockan inskolen i middel. Så klarar det loftan inte fler av som ser där. Så är det att har särskilt och ser tarvner som man måste ta hand om fasthus. Men det tycker vi inte att man kommer att snacka om en folkhögskola som 100% inkluderar det. Det tycker vi inte. Det är helt säkert en nökkel procentpastor som fer av era utanför skolan en mitteln. Och kan jag göra att kan du en rekommendation till dig föräldrarna? Jag vet inte. Jag har inte. Jag vill gärna ha öll vi säljan tarve in i skolan. Det är alltid öll bidra näka till samhället och öll ha näka göra. Och här är ett annat som är intressant ganska hitch på till politikerna. Det är alltså hvis folkhögskolan inte har någon kvar händer till att ta hand om så bötterna. Och så bötterna skulle ut arbetsmarknaden till det 16 år. Hur snäck för så bötterna ska kosta hvis det inte makta det. Det är det som är inne och det är det som du skriver här. Kvoi inte vara fram i skolan och bruka så här pengarna in i folkhögskolan så lös att det så falskne ena för framtiden kunna klara ett arbete och det är plats för näck. Vi har näck imisk arbete som det klara. Och kunna bidra vid till öll. Passa till öll vill jag gärna ha en god daglig dag och en inneslugande dag. Ja, det. Och öll jag kunna vara produktiv eller öll det vill vara också möjligt så undantag men öll ut från synen fyrträden skulle kunna vara produktiv borgare i samhället. Och det är så inne här det är väldigt gott på enkelt. Men nu var det att vi snackar nog snack om särskolan och det är väldigt kält att kritisera stavnar eller skolor som inte har möjlighet att försvara sig så det är inte många egentligen. Men man hör ofta från serien och från skolan att hvis det är en särskild törv som till dömes när du särskild törv och nekvan törv och audiologopediska hjälp till dömes så säger jag men här är det särskolan som hever till kompetensen. Ja. Men först du här. Men hur är det gå? Först du här så faktiskt till kompetensen lika. Det här är en som ny skåren lika och tar väl så lite out det så. Men låt mig säga att hur barnen vill du mätte i färjan här var trubbelaga vi Malmö att snacka. Öliga var spännande. Tutjo. Det var inte.
Eller 100. 100 är det inte. Det är inte 100. Nej, men det är ganska mittel, ganska till 30. Ja, hvis du sier at det Eller det är 20. Jag vet inte. 20 som är i folkhögskolan. Jag har många mätningar det. Vad? Hvis du sier at det 20 folkhögskolan alltså. Mhm. Låt oss säga att ett tillbud kom Trönde. Ja. Skolan Trönde. Ja. Att månader så kunde jag få undervisning via att jag gick bett. Mhm. Så kunde så bara med komma forskjellige sen fra. Jag är gött och Moai och Ronavik eller Ja. först. Så samlade jag in där så kunde jag finna undervisning. Föräldrar kunde komma vi så kunde jag finna utskott om hur de skulle arbeta hemma och så vidare. Ja. Eller lärarna kunde komma vi och finna någon kurs hur de kunde arbeta i veckan. Ja, så jag har skiftat så audio bättre då jag snackar vid. Alltså det som det häst vill göra, det är bara lära läraren lära. Så det krävs inte specialist ut i dagliga. Nej. Du ska bara ha programarbete. Så att så tar att kunna ge läraren lära eller för den är så. Men det är ett ösnigt arbete som är stövot som alla du gör inte alla samma så må han väljaren komma ut av skolan när man dömes. Du måste ha ett annat sätt, ja. Och så är det träningen. När vi snut till dömes har en klass på 20 nämgar, kanske sina kan 20 för nämgar. Och här är den ene som har den trobladaren och behöver audiologpediska hjälp. Och det här är inte ordentligt fungerar utan det och det är svårt att finna vi och sådana här. Man särskilt har så audiologpediska hjälp för att kunna komma långt fram. Så att om 2-3 år så är den kanske via innehållet in. Ja. Men som det är nu så det som mer att ut igen kanske blir vi. För att det ska kunna ta sig hand om en sån närmare. Ja, men då kan det helst beställa klassen till det. Nej, så är det timmar som mot till. Så måste jag ha egna timmar på programmet. Ja, så hvis en lärare ska ta sig auto och en autologped ska lära så må timmar sättas av till det. Men är det något som blir respekterat när jag står mån för? Alltså jag hade tror innan en avvärd att det är en alltså så som jag läste nu kan så rätta mig vis i färska. Jag läste det du säger som att man gör en öl över framtiden här. Så är att och hellre bruka pengarna på att det kostar mer ja, men du får det bättre urslit. Och hvis du inte gör det så får du en nästa större kostnad vid det längre löpen. Jag var ju för ja, det hade ju själv jag vill bara det att han kostnaden blir säkert. Det var för klienter som inte klarar sig. Ja. Det passar. Och det skulle passa sig helt rätt. Ja. Och hvis det blir för ja, så skulle jag stå. Ja, och det kostar det. Ja. Men alltså det var så att jag faktiskt jag hade inte så mycket problem. Så bara är det inte ofta så håll där hoxan manglar. Man bara säger att okej, jag har bara mycket problem. Fast vi resten har vi något arbete där som använder det alltså. Jo. Det är det närmaste. Det närmaste. Ja. Så varför att informera politikerna? Det är sånt här. Vi måste hoppas att politikerna har sådana sändningar som heter det och komma igång vi nökten så lyckas en lösning på det och vi måste röna för fatt i mentalraharen och fortälja om att vi träffar så reagera. Och inte då jag har några reja linjer här till inte det. Men är det något annat ting? Alltså det är mest till att du bröt inte från att du runt eller tycker runt här skolan agilness. Kan du fortälja sin det här? Alltså det gör det visst framsteg här var alltså och såna som talar gentle button särskilt. Det är button som har en särskild törv. Och som gänga in i en vanlig skola. Vanlig flotcher vid nekonämgon. Det brukar jävla när på orska av er skola. Ja. För jag får där en loja och så vidare. Och vi först blev det öliga frustrerade. Det blev så frustrerade att det blev härligt. Och vi som med dem kanske. Som det är inte kött, värre än så. Och vi att och till sig kött som är öjne vid mig till ivis till sju. Men som jag då var färra av paddlen och det har finnit virkelig gåa hjälp så kommer det in natter i skolan och det är virkelig nek brott och klarar nek bättre att hantera trångstøver eller se fra
Nu må jeg slippe ut, eller jeg orker ikke mer det, og så ser vi for ikke forskat, så ikke da, to først løs. Så på en eller annen måte, vi at det er færre, og jeg ser stående i økt år, eller herom, så lærer de at kjenne seg selv og se fra oss. Så jeg vet som, altså det er bøttene som ikke er og jeg ser det ikke som er og altså det er også troplager vi å se fra at nå har jeg finnet nok, altså. Så det er øyelig størst arbeid at gjøre vi og en vatten, det er ikke en gang det blir en vatten særlig tarv, at bare å få det jeg føler etter en hus selv og se hva det er jeg føler. Men det blir til. Og de bøttene som har en særlig tarv, det er ikke lekt. Det er hardt arbeid, og det er lunch at arbeide, vet du, og det eneste som er gjøre til å vedløye og arbeide vet med spek. Og så sier du her at du snakker om serienavn, ja? At ta løsningene til læreren, til læreren og løsning ikke rekker til, så veveren etter diktaker hjelp fra serienavn, alt og tungur og lengur. Og så sier du øsning her, det er øsning av at samtidig tar med større om at den allmenne skipanen gjør de førske bøtten 20 enn de ferdagen er. Så den større hakkan i bøttentalen som er avvist til utgrønninger av bøttene og ungdomspsykiatrien er mitt en annen øtene gjør opp fra startsfatten i skoleversen. Okay? Øtje 9 punktleggt og sagt, alt hun får hendt er oppgaven. Arbeidsårskaner om å være oppe og servitene hjelpen fra seriene er lengt bort. Og så sier du aller slik at det er større benchfri at vi har ikke gjort vi større avgjørende av folkeskoleverkene, så er dette som vi sier det er bare begynnelsen til en alvorslagsoppgave i akkurat velferdssamfunnet. Velferdssamfunnet, her skal det være plass for det. Ja. Jeg vil lagt at säga att det är en samfällagstrobladje. Hvis du har nøker i samfunnet, hvis du har særlig hvis du har negg i samfunnet, eller en växande tal av folk i samfunnet som ikke klarer hänga vid, som ikke klarer lovtaker som det skulle. Ja, men det blir dyrere. Ja, og det blir mer og mer en problem med oss. Ja, og felagsnevneren for åpne alt som er part av velferdssamfunnet, det er at vi tar alt inn i skole. Det er det man skal ikke glemme. Vi tar alt inn i skole. Og man skal heller ikke undermøte den parten som skolen hever. Så hvert er velferdssamfunnet hvis vi ikke har skolen. Hvis skolen forsvinner, hvert? Ja, det er det. Altså skolen er pure grunnleggende. Og det som er først fram, og det som er halt, altså vi har haft forskning upplevelse av folkeskolan. Alltså helt och vi har all forskning mening av folkeskolan och vi skulle all ha plats i folkeskolan. Ja. Och okej, är ser inte nödvändigtvis att folkeskolan pjus att täcka allt själv. Man kan ha privatskolor och så vidare, man kan ha privat undervisning och vad det handlar om. Så spär man för undervisningen är riktigt. Men det är några troblögar här och det som inte skiljer att man inte ordentligt prioriterar ordentligt till att det är två ting som är öliga grundläggande. Det är utbyggning eller undervisning eller utbyggning av våra unga, alltså grundläggande utbyggning. Att lära läsa, skriva och räkna och allt det. Skolagången alltså. Det visar sig själv helt grundläggande för samhället. För att fungera samhället, välfungerande samhället. Och så nummer 2, är det hälsomässigt. Att du huxar mera i rockar med du ganska samtidigt med ska inte för nej men alltså det var huxa förlåt i förebygging och det var huxa förlåt i kan man äta till döms man skriver bara medicin ut och man huxar bara om det akuta problem det man ger sig till man kan göra ett kirurgiskt ingrepp rädda liv men man frisch in och justera livsstilen, justera livsstilen och upplysa det om alltså hur viktigt det är att äta sunt och så vidare, ja, och allt det som man lustar ja. Alltså jag blir också klokare så att det som skulle bli inte skulle bli med ett annat där som är nämnden
För att det nej, nu skulle det vattna bli för stråk utan nu ja. Det var slickaroj och jo nu var det ett nummer av själv slickaroj och så gott det är så stått lite där och alla smakar allt det där och att vill ha slickaroj ja. Alltså det ser ut som en stor reklamkampanj för slickaroj. Det är skyldigt. Att man tillåter det alltså. Det här kvar vinner på det alltså. Det är bara att vara sig slickaroj och inte annat alltså. Det är inte föräldrarna och det är absolut inte nämligen eller att det är umgås. Ja, det är mer att göra aldrig. Ja, det är för mer att göra. Ja, om 3-4 år så har du kanske röjt lite av att dessa här kroniska sjukdomar. Ja. Och så vidare. Men att det här stingen här, vi hälsa och utveckling, det är två grundpelare i samhället. Det är som om man tar för att rum i kön alla två. Allt annat vill inte fram om oss. Ja. Det är skyldigt. Och folkskolan, han ska vara för öll. Ja. Ta det sig folkskolan ska vara för öll, kan du utdriva det en lösning rätt. Hur du menar det? Jag håller att folkskolan ska vara för öll. Det är inte säkert att öll får det samma broschyr. Det är inte öll som får ett lika gott prägg för ett land. Det är säkert att öll får ett prägg. Men ett vanligt folkskoleprägg. Nu har man några prägg till bötten här vill få ett uttalssystem för att tala om som inte kan tala med det. Så jag håller att det ska vara plats bäg för de som inte klarar sig välfagliga. Det ska vara plats för de som klarar sig välfagliga. Och de som har en likamligt lite anprägg. Eller de som har en särlig törv. Jag håller att det är vid till att sätta kolora tillvärna och geva bidra näka samhälle. Jag håller att vi har bruk för att switcha på en annan och att öll inte är lika. Allt han parten är viktig. Som typer irriterar typer och det är alltid också viktigt. Det är som trivas väl samman och som orskar 24 kvarnören och det är parsta löven. Det är fortsätter så att man faktiskt kan leva. Lugga klar på oss. Ja. Men lugga för att vända till grönröjen och sådär. Som jag hade var störst åra. Här vi till så tar det skriver efter. Är det två gjort till en mätning eller är det något som du finner något reaktion inställd från eller? Hur vill du beskriva det? Är det något som har vänt sig till en hel års för föräldrar och eller läraren eller Vad har du finns tankarna från att det är en sån stöv att ner upp för att säga en törv och att det är något som virkelig man gör snacka vi nu alltså. Vad har du det intryck från? Är det bara ett intryck som Gulas gör eller att du har hört från något på något omframt det? Ja, alltså jag har samband med några föräldrar i skolan gränse och tar det kämt ser det så ska stjärnen vara till steder och bara någon funton. Och jag vill verkligen nekvar fyrläsare och nekvar skoj och det är versen som metandrage hur skipa för om du ska stå skipa för och nam skipa för eller ser nam skipa för och till självande alltså det som skriver om till det som jag vill uppleva i fackskolan och upplevelsen i fackskolan och som är i Giljanese skolan i Giljanese så det är här som jag är på ett sedan 2008. Vi har inte varit landa eller något sådant och jag har varit en pastor av ser öknen och Giljanese sedan i förlossning. Och sedan det kör. Så det är som det här framme när pengar är och jag snackar med början med föräldrar och runt att lust efter vad jag säger och så vidare och nu sitter jag öran det kom från. Och vad så vi tar det här deplen bestående eller så här var Paddlen och så. Ja. Så det blev sätta stånd det var några år sedan. Ja. Vart så vi ju för löpen och så. Ja. Ja. Och det gör det hjälpte nu när. Ja. Ja, det är det. Ja.
Och det är också något som kan man säga att det är också en hoppurspröjning som ska till att hallren är för barn som har det sträva skolan som har en diagnos och som är normalt begåvade. Ja, men Här är på nomstringar och lärare. Och det är här är det flera händer det är och tror inte nämngar per startfaktiskt. vi hade stött till en vän om brightningar nu i kommande skola eller nästa framtid från politiska skola politiska så Men väl är att det som är ordentligt gärna vill jag finna det är att två lärare är inne i kvar en fort i skolan kommunalt. Det är det. Alltså så att det två lärare istället för att ta det så större flocken. Ja, och att ta det här var lika stor avbörd. Så är det krönet till bord för. Det är inte vanligt för att man dividerar arbetena vid två eller tar man fördelar den i två så för det nyra. Nu så krävde det att gå samstag. Ja. I halte banden alltså felaxnämnar ska inte vara laxnämnar men så så. Själva det är då psykosfack som är starka arbete med land men så många får den från. Tack för det, Ann-Britt. Ja, det var det vi tatt i mikrofonen av Hesson sinne. Nästa episode kommer om nekra viker. Takk for at du lurte.